Hej hej! Idag är det den 3 maj. Och för 7 dagar sedan så fick jag ut de sista 100 plantorna. Så nu är det strax över 500 plantor här ute. Jag har funderat lite på om jag kanske skulle våga utmana vädergudarna i år och plantera ut ett gäng plantor ganska tidigt i maj. För jag vet ju förra året, det var liksom hela maj var ju supervarmt, så man hade ju typ kunnat plantera ut i början av maj faktiskt. Så jag tänker att jag ska nog plantera ut en rad och se om den överlever. Jag har ju råd att förlora ett gäng. Jag tänker inte plantera ut allt, men jag sätter en rad ute i landet så får vi se om den överlever. Men för det så måste jag förbereda jorden. Och det tänkte jag att vi skulle börja göra idag. Sen förra avsnittet har det hänt lite grejer. Ska visa er. Här har vi då åkern som jag ska odla på. I höstas så var en granne till mig här och plöjde upp den åt mig. Men som ni ser så har den börjat växa igen. Så det som måste göras nu är att harva. Och i förra veckan, ja, där har vi mina ankor som håller på och rensar mördarsniglar. De jobbar på bra. Där har vi lilla ankbadet. Ja. I förra veckan så köpte jag en traktor. För jag tänkte att det skulle vara smidigt att harva och sånt där själv. Jag köpte en billig traktor på Blocket och har mekat lite med den med hjälp av en god vän. Jag kan ju ingenting om sånt här. Jag har aldrig kört en traktor. Men då är det ju tur att man har kompisar som man kan fråga. Så det går, så hamrar jag lite på den och den startar. Byter tändstift, nytt batteri, ny bensin, lite sånt. Så den går. Sen var det en annan granne som hade de här. Det är 2 stycken harvar som jag ska bygga ihop och göra som en släpanordning och släpa efter traktorn då. Så vi får se hur det går. Kommer de. Jag kan säga så här att det var länge sedan jag var så här rädd. Fy fan vad otäckt det är att harva. Det är mycket kvar. Nu har jag satt dit 4 stycken slangklämmor och se om det funkar bättre. Så där. Då var det harvat.
Och allt grönt har förvandlats till jord. Det har blivit som en öken nästan. Det var steg 1 i att förbereda jorden. Nästa steg blir att införskaffa någon typ av gödsel. Tobak vill ha kväverik jord. Så jag ska försöka trolla fram någonting som blir bra. Annars så förra året satte jag bara ner tobaken rakt i jorden bara utan att göra någonting och det växte ganska bra. Men det känns som att jag vill vara noga den här gången. Och då ska vi sätta ut en rad med tobak mycket tidigare än vad man får egentligen. Som ett test. Utmana vädergudarna. Och då kanske jag gör det typ 15 maj eller något sånt. Så då blir det så här att jag lägger en rad med gödsel därifrån och dit. Och sen ska det fräsas ner i jorden med en jordfräs. Och sen gräver man hål för varje planta. En halv meter mellan varje typ. Så vi ska se. Jag tänker att jag kanske ska få ut 100 stycken nu 15 maj. Och det känns som att skulle det bli så att det blir minusgrader så då kan jag leva med det. Då får det bli så att de dör. Men då har jag ju testat i alla fall. Sen är det väldigt kul om man kan ha tobaken stående ute mycket längre än vad som är tänkt. För att ska man vara helt på den säkra sidan så ska ju inte tobaken ut förrän 10 juni egentligen här. Då är man 100% säker på att inte frosten tar den. Sen, allt det här som jag gör nu, det kan man även göra med en enkel spade bara. Man behöver inte traktor och jordfräs och så vidare och så vidare. Det går att fixa allting med en spade. Men i och med att jag odlar så jäkla mycket så är det ju skönt att ha redskap som hjälper en. Och sen otroligt roligt att lära sig köra traktor. Det har jag aldrig gjort förut. Ja, nu ska jag in och försöka hitta någon som säljer stallgödsel eller något sånt där som är fyllt av kväve. Så nästa gång vi ses, då ska det gödslas och fräsas. Och förhoppningsvis kommer det här ske 15 maj ungefär. Ja visst. Hej då.